Utom för det sista varvet, med Rasmus Persson i ledningen. Det är kampen om den andra tredje fjärde platsen. Där vi har då den folkhållsböjen. Han missar inbromsning med 15 meter. Ja. 50 meter på andra platsen. Drag i galagerna. Oskarsson får lite kast där med pengarna. Grejer faktiskt din placering ändå, Johan. Ja, det gör han. Får de ihop lite till banan. Det är med Lukas Andbjörk. Det var kul i honom där. Det var alldeles för mycket på lite plats. Var det inte driva? Faktiskt under tiden snapp från Sten och Andersson som lät meddelade att den var till 99% rostfri. Sten och Andersson, han vet fast, han har svetsat en och annan bakaxelinfästning på Opel genom åren.
läsa. Ja. Framåt Johan Hellberg. Där har vi topp 3 och vi ger oss ut på man få ut topp 3. Skitter redan där borta Johan Andersson upp på intersidan upp till 5. Första man i Ja, han får. Han får.